sången den går från högra sid till våren står. Lördag eftermiddag och Nils Höglander som hittar över till Kristoffer Bengtsson som i sin tur hittar Cody Curran för kanadensarens första mål i Rögle-tröjan. 2:11 in i den första perioden. Leon Bristedt snår åt sig pucken och hittar Samuel Jonsson med en fin uppåkning och Samuel Jonsson sätter sitt andra mål för säsongen bakom Niklas Svedberg. Och Svedberg som gjorde en makalöst bra match i mål för Timrå. Tredje perioden och Daniel Widing som hade den här möjligheten att kanske punktera matchen. Sebastian Olsson som missbedömde Widing. Och sen så kommer den här möjligheten också med Daniel Sahl. Men återigen Niklas Svedberg som kommer upp på ett föredömligt sätt och räddar den pucken. Anton Widin, stekhet. De senaste matcherna, här är han nära att styra in en reducering. Men pucken smiter tätt utanför Justin Poggis vänstra stolpe. Daniel Sahl fortsatte hitta in till Linus Sandin. Men Sandins styrning går tätt utanför. Och så kommer då det här till slut viktiga reduceringsmålet. Anton Widin hittar in till Sebastian Kollberg som är glödhet. Fjärde målet för Kollberg. Sätter de fyra senaste matcherna, har gjort mål i fyra raka matcher nu, Sebastian Kollberg, och visar mot sitt gamla lag att han fortfarande vill vara med. Tilltrasslad situation här när Johannes Kinnvall trycker undan Taylor Mattsson på returtagningen som Svedberg lämnade, men ingen åtgärd. Och sen så kommer det här med Fredrik Andersson signalerar till egen målvakt Niklas Svedberg, kom ut, men han vänder tillbaka. Och likt en outfielder i baseball så kastar han sig för att förhindra att den här matchen stängs. Men med Svedberg i båset så är det till slut Ted Brithén som kan definitivt punktera den här matchen fram till 3-1. Och en skön 3-poängare för Rögle. Yeah, I thought the guys played exceptionally hard tonight. We need to be more effective in scoring that third goal. I think we had a lot of chances. That game was a lot closer than it needed to be. But a great job to battle through right to the end. We've been through a difficult period right now, and I think the guys really came together tonight. Did a good job.